Och till dagens avsnitt. Ja, nu har jag faktiskt provkört den här i hela dagen. Det syns väl, den är sketig som bara den 740. Men fortfarande samma bekymmer. Jag har bytt bägge pumparna. Bytt tändkablar, bytt stift. Bytt spjällägesgivaren är också bytt. Ja. Gjort allt verkligen för att hitta det här felet på bilen. Men han beter sig precis likadant. Nej, det gör han faktiskt inte. Jag hittade felet. Och det är konstigt faktiskt att jag inte har kollat på det mycket tidigare. Det kan vara felet. Jag har inte riktigt kommit till lås med den. Jag har inte provkört den än eftersom jag hittade det precis. Jag ska visa. Och det är jättekonstigt att jag inte har kollat det tidigare. Men jag får hoppas på att det är det som är felet i alla fall. Boven i fråga, han sitter här under. Ni kan nästan gissa nu vad jag kommer peka på. Och det är ju då luftmassmätaren. Jag tror det i alla fall. För jag råkade nudda till den för han gick väldigt dåligt när jag körde in den. Då gick han väldigt dåligt. Så stiftet längst bort där på själva luftmassmätaren. Så se, vi kan ta zooma lite här. Alltså stiftet som sitter längst ut här. För jag nuddade den här nämligen. Och då boom, då gick han igång. Då gick han jättefint igen. Och sen så då ryckte jag den och så vred jag upp och så tittade jag ner i alla. Och då var det ett av stifterna som hade, alltså de låg, vad ska man säga, zigzag så här. Så han fick ingen bra kontakt där. Så då tog jag en syl och så ändrade jag tillbaka där då. Så jag tryckte ihop stifterna igen. Och då, nu verkar det funka. Så nu går han jättebra. Så nu har jag bytt massor helt i onödan. Fast inte i onödan. Nu vet jag att det är flång nytt i alla fall. Så att jag ska inte säga det. Men sen har jag faktiskt idag så har vi pimpat den lite. Eller inte lite, men vi har pimpat den. Jag håller på att greja med lite såna här. Lacka faktiskt de här fina solskydderna. Nu är de svarta istället. Istället för beigevit eller vad det var. Jag tyckte de var så fula med det. De syns så tydligt. Men nu är det liksom stilrent. Och sen i morse så smackade jag faktiskt dit de rödvita lamporna i bak. Funkar kanon. Men så jag satte dit USA-blinkerserna. Det gick ju inte som jag trodde. De är för små, förstår ni. Det är ju en anledning till att de heter USA. Det är nog bara för att då så du har USA-fronten också. Men det har jag ju inte. Jag har ju original. Så att de ska jag lämna tillbaka. Och så skaffar vi 2 vita istället. Här har jag i alla fall ett par USA-blinkers. Men som ni ser så är de väldigt låga. I jämförelse med originalet. Alltså det saknas den här nedre delen. Saknas för de här. Men jag kommer lämna tillbaka dem på KL Racing i Falköping. Och så tar jag 2 vita istället. Så jag var där och hämtade massor med grejer. Så att sen har vi även tagit hem lite grejer då till 65an. De ligger här. Alla grejer. Sportfjädrar. Avgassystem. Extraktorgrenrör. Stötdämpare i bak. Nej, det är mina gamla lampor till 740. Men jag har lite godis i den här lådan. Så bara lyfta bort de här fjärrarna för de väger mest. Det är i alla fall en sport sänkningssats. Här har vi det extraktorgrenröret som vi ska ha till motorn då. Jag tänkte jag sprätter upp den nu också. Kan vi titta på den och se hur det ser ut så jag visar skillnaderna. Nu har inte jag med det andra grenröret. Men vad gör det?
Ja, det går bra nu. Nu snurrar det på. Snart så kommer den här 65an komma in i garaget och så ska vi starta upp motorn nu. Alltså det får nog bli efter jul tror jag. Jag tror det faktiskt blir så efter jul. Det är alltid roligt att öppna nya paket. Och något som jag önskar mig i julklapp i alla fall, det är en induktionsvärmare. Det hade jag önskat mig en. Oj. Så ser detta ut, förstår ni. Mitt härskap. Så, för de andra så jag visa. Det ser så ni ser bara, för förra videon var ju lite sådär alltså. Men de andra gick över här nu och så in. De här gick in där istället och gick de ut väldigt mycket och tog insuget emot. Men jag tror faktiskt att det inte ska ta emot nu. För det är det enda insuget som jag har nu, eller avgassystemet. Det är lite trångt här, men jag tror faktiskt att det kommer passa jättebra där nu. Nice. Jag ska kolla. Jag ska flytta fram motorn här bara så ni får se. Bara ta bort lite grejer här. Jag ska flytta ut den här lite. Så ja, så vi kommer åt och se vad vi gör. Ta bort den. Det enda jag är lite orolig för det är just höjdskillnaden på så. Insug. Och här kommer avgas. Tada! Nice. Det var fint det blir. Va? Vilken skillnad. Och så tar vi insuget. Nu ska vi se så inte det tar emot då. The moment of truth. Och det gör det inte. Så jag är väldigt nöjd. Men nu har vi nästa problem. Här har vi ett litet problem. Jag får alltså, jag ska visa. Här, det är alltså ett, jag ska se om jag kan få med det på video där bara. Men den kanten som är där, den är högre än vad den är. Så att när man då skruvar åt de här så kommer pinbultarna att vrida sig så. Det vill jag ju absolut inte, utan jag vill att det ska vara spikrakt. Det skiljer sig typ 2 millimeter. Så har jag otur nu så får jag ta... Jag tänkte att jag gjort det faktiskt. Jag behöver bara göra att där och här under och där och där. Resten är okej. Men då tänkte jag att jag skulle lagt 2 halva brickor. Och så punkta fast dem här bara så att de ligger punktade. Så att jag har en distans så det kommer ut i rätt. Så jag kommer mäta höjden här nu. Den höjden så blir samma som den. Och så mäta den där och de 2 där nere då. Det blev riktigt nice. Så ja. Sen följer ju faktiskt... Så se om jag kan komma in i den påsen här utan att... Den här flänsen följer ju med. Alltså den här. Men har man nu ett 2-tumssystem då ser den sitta, packningen är ju emellan då naturligtvis. Och så sitter den ju så. Så. Eller hur? Men om jag har 2 tum här nu så kommer inte den lilla muffen att passa. Då måste man ha ett förlängningsrör. För det här är exakt likadant som jag har på min. Och då måste man ha det här röret.
som fastnar här sen då. Nu gör man så. Så trär man i den där. Så. Kommer den hänga så vackert här sen. Ja, jag ska ha packningen emellan där sen då. Men ja, ni fattar. Så kommer det bli. Då måste man ha det här förlängningsröret för att få det till att gå ihop sen. Härligt! Ja, jag går och lägger tillbaka det i lådan. Så att jag inte glömmer bort att tappa bort grejer här. Så. Då massor med brickor och skruv här. Jag plockar upp alltihopa och så lägger jag det i lådan där. Så. Så, sen är det då nya stötdämpare och nya fjäder. Så vi smakar hit på kombin sen när han kommer med den. Ja, så är det. Jag kan nog säga så här att det här är nog den sista filmen jag gör i alla fall före julafton. Kan man nog säga. Det är ju faktiskt söndag idag, va? Nej, lördag är det då. Lördag. Så det är nog den sista videon jag gör. Så jag tänker att jag gör så mycket. Jag ska fira jul på tisdag och så kör jag igång på onsdag igen sen. Och då förhoppningsvis så blir det nog eldragning av överväxelrelä på min kombi. Jag köpte ett relä. Jag ska gå in och titta på det. Jag köpte faktiskt ett relä till den här nu. Jag tänker koppla precis som jag gör på 240. Och det är ett sånt här relä. Det här är ett överväxel overdrive relä. Fast det är ju rätt många stift här. Så jag försöker hitta bara ett litet elschema på det. Men det har jag haft förut. Så nu ringer det också. Någon som vill med det. Hoppas det är tomten. Nej, det var inte tomten. Jag svarar. Ja. Ja, filmar du eller? Ja. Jag ber om ursäkt. Nej, det är lugnt. Vad ska du ha på minnes? Ja, vad finns det? Stekt fläsk. Hej. Det finns laxfilé, pannbiff, chili con carne. Pannbiff. Parmesan gratinerad kycklingfilé. Pannbiff. Stekt strömming. Pannbiff. Pannbiff till honom. Ja. Ja, det blir skitbra. Kanon. Jajamän. Nej. Ja, då var jag nere och hämtade mat. Jag tänkte de fråga mig vad jag vill ha för käk. Så att, ja. Jag vill tacka er i alla fall där ute. Så får jag önska er i alla fall en jättefin och trevlig jul. Jag ser att jag ökar lite på visningar och så vidare. Men ja, det är riktigt roligt faktiskt. Jag hoppas att ni är med mig och fortsätter att hänga i här ett tag till. Absolut. Jag kör på så mycket jag bara orkar. Vad är det mer? Ja. Nej, en induktionsvärmare hade varit mitt topp, min julklapp. Det skulle jag vilja ha. Jag hittade en faktiskt på Amazon för typ 2,6 eller vad det var. Det skulle jag vilja ha en. Det hade varit kul att äga en sån. Men det får vi ta och se när det blir bra väder typ. Vad är det mer? Nej, det är inte så mycket mer faktiskt. Men jag hoppas att jag har löst problemet här nu på 745 i alla fall. Vi ska ut och provköra den imorgon. Och upptäcker det då igen, då är det ju något fel där alltså. För det var, jag bara nuddade den och då bom, så sa det, då hände det någonting. Så då gick den igång igen. Kan ju vara dåliga stift också, eller så är lambdasonen dålig helt enkelt. Men nej, han funkar alltså, det gör han ju. Ja, så är det. Är det något mer? Ni får jättegärna ställa frågor och sådär och funderingar så jag har något att skriva till er. Det hade varit lite roligt. Få lite sån Q&A, det hade varit skoj. Om ni vill veta någonting om mig. Och... Sen är det ju så att jag har gjort videos här nu i 3 år. Så ni får jättegärna gå ner och swipa ner och kolla och se hur många videos jag har gjort. Så får ni kanske några idéer på om ni kan fixa något själva där ute. Och är det något ni undrar över så är det bara att ställa en fråga så svarar jag. Jag svarar så gott jag kan. Jag trycker mycket liksom hjärtan och så va. Men ofta så svarar jag.
Ja, tack för att ni tittade på dagens avsnitt. Nu har ni sett vad jag har gjort lite. Och det har varit inget kul att byta bränslepumpar, men nu är det gjort och det är nytt. Så att skönt, jätteskönt. Nu ska jag gå in och ta kväll, så hörs och syns vi. Så får jag önska er en riktig god jul. Fast den är ju inte så vit här då, i Skaraborg är den inte vit. Men ja, vi får ta som det är. Vi får kasta ut lite mjöl på backen eller annat. Ja, vi hörs och syns. Ha det så gött, säger vi. Hej hej. Eller som man sa, hej med hej.